Hej allihopa, välkommen tillbaka till kanalen. Jag ville bara säga tack så jättemycket för 300 prenumeranter. Alltså, miljoner tack, jag vet inte ens vad jag ska säga. Det är helt otroligt att jag har fått 300. Alltså jag fattar på riktigt ingenting. Så tack så jättemycket verkligen. Tack till alla er som har kollat på mina videor, som tummar upp dem och ja, men alltså jag är verkligen jätteglad. Och jag vet att jag säger att jag får 300 och sen om typ ja, några dagar så, eller kanske nu så bara, ja nu får jag helt plötsligt 298 igen eller någonting. För att oftast när jag får, alltså ja, jag blir jätteglad när jag får 300 och sen helt plötsligt kanske jag bara får mindre. Alltså fattar ni? Så ja, jag kanske inte har 300 just när den här videon läggs upp. Jag hoppas att jag har det, men jag vet inte. Men i alla fall, jag hade bara tänkt säga tack så jättemycket. Och jag sa att när jag hade fått 300 så kommer jag göra en live här på YouTube. Och jag har gjort det innan, men jag tänkte bara att ni skulle få bestämma lite vad jag skulle göra eller vad ni vill ha för video också. Ja, jag måste bara helt enkelt prata lite mer om vad jag tänker. Om vad jag tänker, alltså jag... Okej. Man märker att jag inte planerat vad jag ska säga. Men, alltså, jag vill bara, när tycker ni att jag ska ha live? Ni får jättegärna skriva någon tid, när det passar er bäst typ, för att jag vill att ingen ska missa. Och jag kommer också göra en video där jag säger innan när jag ska ha live, kanske dagen innan eller typ två dagar innan, jag vet inte. Så ingen missar. Och sen, jag tänker faktiskt inte att jag ska ha live den här veckan, kanske nästa, jag vet inte. Den här veckan börjar skolan. Så när jag vet inte, när jag gör den här videon kanske skolan redan börjat. Men i alla fall för mig. Ni får jättegärna skriva när ni börjar skolan också. Det skulle vara intressant att veta. Men ja, som sagt, ni får skriva alltså någon dag som passar. Ni behöver inte skriva någon datum för det kommer jag ta upp sen. Men typ någon dag eller någon tid som passar er. Och ja, sen får jag se vilken det blir. Om det blir flest röster på någon sorts tid. Alltså lite konstigt ska skriva så här tider. Men gör det för att det kanske blir lite bättre för mig. Och veta när jag ska ha live. För att för mig passar det när, typ, när som helst. Förutom ja, på morgonen eller jättesent på kvällen. Eller så här på, ja, på alltså morgonen. Förmiddagen passar inte heller så bra. Men så ni får jättegärna skriva en tid. Och en dag. Alltså typ så här fredag, lördag, måndag. Ja, när som helst liksom. Så jag vet när jag ska ha det. Sen kommer jag göra en video när jag säger när jag ska ha det. Och sen tänkte jag bara säga att... vad var det med jag tänkte säga? Att jag gjorde ju en sån här grej där ni skulle kommentera. Jag gjorde en video där jag sa massa saker och så skulle ni kommentera så här när jag skulle, vad heter det, ha, eller kommentera frågor till en Q&A. Alltså jag är så dålig på att prata känner jag. Och jag har redan spelat in den videon. Det var faktiskt helt ärligt ganska länge sedan jag gjorde det. Så... ja, alltså det var typ i mitten av sommaren. Och för ni som följer mig på Instagram, om ni inte gör det så heter jag LPS Tuva med små bokstäver och Tuva Sundgren. Också med små bokstäver så jag har två konton. Fast ja, ni måste inte göra det. Det är bara om ni vill. Och för jag uppdaterar lite ofta. Jag uppdaterar typ varje dag vad jag gör. I alla fall min händelse. Ja, så om, men om ni inte gör det så kanske ni vet att jag har klippt, eller om ni gör det så kanske ni vet att jag har klippt mig. Så den Q&A, eller när jag spelar in Q&A, jag spelar in på mig själv, vilket jag egentligen inte riktigt gillar. För att jag är, ja, jag känner mig ganska obekväm när jag är framför kameran, jag vet inte varför. Så ni som följer mig där har ni sett att jag har klippt mig. Så att, och i den videon jag spelade in Q&A, där hade jag långt hår. Så att ni förstår att jag, det var länge sedan, alltså länge sedan, det var inte så länge sedan, men alltså att det var typ några, typ en månad sedan jag spelade in den. Och förlåt för mitt nagellack för jag har inte hunnit fixa till dem, det ser ganska fult ut. Jag ska så här ta bort det som gjorde fel, för ni ser att de är typ så här, alltså det är inte så fint målade. Men strunt samma. Ja, jag tänkte bara säga det. Och jag har delat upp den frågestunden som jag säger i två delar, så att det blir del ett och del, eller del kanske inte heter, alltså typ så här. Ja, så för att det är lite, jo det heter väl del. Ja, för att det är två delar, för att det, jag känner att jag vill inte ta det för långt. Så jag vet inte om ni kommer tycka om den, men jag hoppas det. Och ja, det var typ det jag ville säga. Och sen så ska jag försöka uppdatera, eller ja, så mycket som går. Nu snart börjar ju skolan, eller nu, alltså jag vet inte när jag kommer lägga upp den här videon. Men så jag vet inte riktigt när jag kommer, hur ofta det kom, jag kommer uppdatera här. För att jag kanske inte kommer ha tid eftersom jag går i skolan. Ja, men det var det jag hade tänkt säga.
Och som sagt igen, tack så jättemycket för 300 prenumeranter. Det betyder jättemycket för mig och jag är superglad. Även fast det kanske inte låter som att jag är så glad, för det går liksom inte att beskriva för att jag är så glad. Så tack så jättemycket. Och jag såg också att jag hade fått typ över 50 000 visningar, vilket är helt galet. Alltså jag hade aldrig kunnat tro det. 50, alltså det är helt sjukt att 50 000 personer har kollat på min video. Ja, så det vill jag också tacka för. Så det var det jag hade tänkt säga. Och jag vet att efter den här videon kommer jag säkert få mycket mindre prenumeranter. Bara för att det känns som att folk typ avprenumererar för jäklas ibland. Alltså när man säger typ så här, tack så mycket för de prenumeranterna. Och sen så här, dagen efter så bara, nu har jag tre mindre liksom. Ja, men i alla fall, jag är ändå jätteglad just nu. Så ja, tack så jättemycket och tack för att ni kollade på den här videon. Tack för allt ni har gjort för mig. Ja, och glöm inte att skriva, vad heter det? Alltså jag är så seg idag, jag kan inte ens prata längre. Känner jag att videon blir inte så bra. Glöm inte att skriva vilken tid eller vilken dag ni tycker att jag ska ha live. Ja, vi syns i nästa video. Hejdå!